Grattis till segern, Sundsvall. Tack, tack, tack. Vad säger ni om matchen? Vi börjar bra, men sen skiter det sig då vi inte lyssnar på coachen. Och vi ledde väl med 30-12 eller något, men sen kommer de upp och det är 4 poängen och sånt. Så vi får en rejäl utskällning och så börjar vi spela bättre och spela för laget i andra, tycker jag. Alltså. Ja. Joakim, superpointgarden, snabbaste spelaren i Sverige kanske. Vad har du sett om matchen? Det var ganska bra. Vad gjorde du bra, tycker du? Nej, mitt skytte var dåligt, men bra. Det var väl drive på korgen och passa. Hur många poäng gjorde du? Jag vet inte. Typ kanske 20 någonting. 20 poäng. Vad säger du då? Tycker du om matchen? Ja, jag tycker vi spelar bra från början. Lite samma som Jonathan sa här. Och sen gick det ner snitt upp igen. Ni är från Sundsvall. Var ni från favoritspelare i herrlaget? Olivier Lundgren, tycker jag. För hans defense. Han är ju så här grymt atletisk. Vad tycker du då, Joakim? Vilken är din favoritspelare? Jag vet inte. Alex Wessby. Alex Wessby. Tack.